Vad kommer bräknån att ha för betydelse i framtiden, tror du? Jag tror det har en jättestor betydelse, framförallt som ett turistmål och framförallt för att få människor att komma ut mer på landsbygden, vilket jag tror kommer bli en självklarhet i framtiden i och med att folkhälsa blir ett större begrepp än idag. Den har ju betytt mycket förr i tiden. Kan man lätt växla om? Jag tror det. Om du har en kommun som är villig att samtidigt satsa just på landsbygden, så tror jag det finns en stor möjlighet till det. Nu har ju du studenter från Europa som har varit här och tittat och gått ut efter bräknån. Vad säger de om bräknån? Ja, det var ju väldigt spännande att se om det var fel kalkulerat att det finns ett europeiskt intresse. Och så kommer de ifrån Portugal och Frankrike och Slovenien och Ungern och alla de här länderna. Och direkt så blir de överförtjusta i daggången. Och bland annat så pekar de ju på vikten av att det är inte ett turistlandskap, utan det är ett riktigt levande kulturlandskap. Och den här äktheten som de känner finns här är då en kvalitet som de då menar att det är det man ska utveckla. Jag tror framförallt att det handlar om att vi krokar arm nu med de här ideella krafterna som finns här och även näringslivet som finns i anslutning till åren, och sen får vi tillsammans diskutera oss fram till olika lösningar utefter hur behoven utvecklar sig. Jag tror att Bräknån och dess daldon är ett typiskt exempel på den utveckling som vi kan se framför oss, där man tar tillvara på det lokala och den fantastiska miljön vi har. Och det här temat hållbar utveckling som man också har anammat ifrån bygd i samverkan här, det tror jag väldigt mycket på. Den har ju betytt väldigt mycket för människor förr i tiden. Är det lätt att ställa om, tror du? Ja, den både har betytt och betyder fortfarande, för vatten och vattendrag har ju haft en väldigt stor betydelse för människors vilja att bosätta sig. Och den kommer framförallt som besöksmål, men också näringar som kan skapas kring det. Det som Claes sa innan, ja, det är vackert. Det är ju den mest spontana reaktionen man får. Men sen gäller det ju att få fram det här med sammanhangen i landskapet. Och framförallt detta med sambandet mellan natur och kultur. Som ju gärna blir uppdelat nu på något sätt i olika nämnder och även inom undervisningen faktiskt. Och vad som också är viktigt med det här med samband och sammanhang, det är den här dalgången där vi försöker jobba med att knyta ihop, så att det inte bara blir en punkt med information och en punkt med information, utan hela tiden trycka på kopplingen, så att säga. Hur hänger de här trappstegen ihop som vi har pratat om idag och sådana saker. Vi har varit inne i ett gammalt, vackert skolhus. Vad har det för historia? Ja, det var ju Örsryds skola då, och det har ju funnits där uppe i väldigt många år då. Och för att inte skolan ska förfalla eller säljas privat, så har vi då gjort skrivelse och haft kontakter med kommunen för att vi på något sätt vill överta skolan och kunna använda den hela året om och utveckla den naturligtvis med tanke på cykelled och så här. Vill ni då helst att kommunen ska skänka denna byggnad till er? Ja, det kan vi väl tycka vore på sin plats att de gjorde det. Det sker alltså en samverkan som ni delvis hittar i den här folden som vi har delat ut.
Samtidigt så finns, som man kan ha projekt och väldigt tydliga konkreta saker som man ser kortsiktigt, så finns det också långsiktigt hur man bygger samhälle och hur man kan utveckla vidare. Och där är ju en speciell nisch som ni har förstått också här i Bräkne-Hoby, att själva engagemanget bland människorna är en viktig grej i sig själv. Att liksom försöka verkligen pröva det och se vilket resultat det kan ge. De här politikerna som åkte omkring i den här bussen, hur många tror du hade varit uppe i Öseryd innan de anlände med bussen dit? Ja, jag vet faktiskt inte. Men kanske hälften. Men alltså, väldigt många hade faktiskt inte varit där. Och man blir lite förvånad över att Ronneby kommun är ändå inte en så jättestor kommun. Man känner liksom hur nyttigt det är att komma ut och verkligen veta vad man talar om och vad man bestämmer om.